Då säger vi välkommen tillbaka till Malmö och Malmö stadion, Olle Nordin. En gång i tiden förbundskapten, många år i elitspelare i Allsvenskan med mera och tränare förstås. Vad i all världen har fått dig att ta an Division 2-laget IFK Malmö? Ja, det är många faktorer, men kanske den allra främsta är att jag har träffat många människor som vill göra någonting med föreningen, att man verkligen vill utveckla den. Och för mig är det ju en enorm utmaning att vara med på den resan. Jag har fått glädjen att göra de här resorna några gånger och det är det som har triggat igång mig rätt och sätt. Du har ju varit borta från fotbollen några år nu. Trodde du själv att du hade pensionerat dig eller har suget funnits där? Jag praoade som pensionär ganska många år, men sen blev jag pensionär. Men de sista åren när jag har varit i ett fysiskt skick att kunna ta ett jobb, så har jag triggats igång när möjligheterna har uppkommit. Och då har jag ställt frågan till mig, är jag färdig eller kan jag tänka mig ett uppdrag? Och när jag bestämde mig för att det kan jag, då handlade det om vilket uppdrag och den största utmaningen. Och jag hade svårt att tro att man har svårt att hitta en större än att ta IFK Malmö. Du nämnde innan att du har opererat knäleden bland annat under den här tiden. Är det gamla fotbollsbesvär som gör sig påminna? Ja, jag blev tyvärr invalidförklarad en gång som aktiv spelare när man i princip stod på toppen av sin karriär. Och det var tufft, men jag visste att den här dagen skulle komma där jag knäla av. Så det var en av operationerna som jag har fått gå igenom. IFK Malmö är själv som du säger en stor utmaning. Ser du det som en möjlig långsiktig satsning eftersom IFK Malmö då har ambitionen att komma uppåt i systemet? Ja, för min del så, nu har vi ju gjort ett avtal som säger, eftersom tajmingen blev som den blev att komma in mitt i en vårsäsong, det är ingen bra tajming, men ändå utmaningen blev desto större. Nu kör vi den här säsongen ut och så gör vi en utvärdering vad vi tycker om saker och ting. Sen är ju ambitionen att vi ska ha ett långsiktigt samarbete. Det är absolut målsättningen med det. Men som sagt, vi ska ge varandra möjligheten att göra ordentliga utvärderingar. Det är match redan på lördag. Jag har precis lyckats lära mig här. IFK Malmö möter Hässleholm. Hur känns det att kliva ut när du knappt har hunnit träffa laget? Ja, det blir ju naturligtvis väldigt speciellt. Jag ska ha ett teoretiskt snack med spelarna nu klockan 5. Jag ska träna med dem ikväll. Vi kör samma upplägg imorgon. Sen säger vi inte så mycket mer utan då koncentrerar vi oss på matchen på lördag. Så det är klart att den här matchen den får tas som ett första steg att försöka och bara komma igång med verksamheten. Men någon gång måste man ju starta upp det hela så att det blir säkert bra. Traditionen är ju stark i IFK Malmö, men den är kanske på sitt sätt också en börda eftersom det har varit en skvalpig väg här. Hur ser du på den delen och liksom den pressen som det kanske ändå innebär? Ja, då kanske det är bra att jag inte personligen har en del av den historiken om det är en börda. Men jag tror inte att det ska behöva ses som en börda. IFK Malmö det är en gammal anrik klubb och man har bestämt sig för att man verkligen vill förbättra sig på flera plan. Och då får vi starta den resan och se vart den tar oss. Till sist, när jag står här med en gammal förbundskapten så går det ju inte att undvika ämnet EM. Hur tycker du att det ser ut för Sverige? Hur ser laget ut och vad har du för förväntningar inför EM? Ja, vi är ju så beroende utav Zlatan. Har han de rätta dagarna så kan det gå bra. Då kan vi mycket väl gå vidare. Neutralisera motståndarna honom för mycket så kommer vi att få det väldigt svårt. Jag hade gärna sett någon eller ett par spelare till av yttersta klass. Men det kan säkert gå bra. Det kan säkert gå bra. Jag tänker också på, jag minns mycket väl när du blev förbundskapten. Det kom ju som en liten skräll. Vi fick en liten hint kvällen före. Nu blir Jan Andersson ny förbundskapten och på sitt sätt kanske också en liten skräll trots allt. Hur ser du på hans framtid? Och kan du skicka någon passning hur det var när man började det där jobbet? Ja, han är så duktig så han vet nog hur han ska lägga upp det jobbet. Jag valde att flänga runt och träffa så många ledare som möjligt i de allsvenska klubbarna och var ute och följde träningar för att just bygga upp relationen med de som hade ansvar väldigt mycket för spelarna. Så valde jag inledningsvis, men hur Janne gör, det är efter hans huvud och han kommer säkert att fixa det bra.
Stort tack, Olle Norin, och lycka till med det nya uppdraget i Malmö. Tackar vi för. Tack.